Det är svårt. Fan, jag är ju fan nervös. Det är skitcoolt. Känns det som en snopp? Nej. Mjölken ko. Ja. Det är jävligt sjukt. Ja, verkligen. Jag vill bara låta maten. Får jag testa, Lina? Ja, absolut. Fy fan. Alltså bara så och sen bara... Så hårt och sen... Det är bara trycka. Nej, du får inte dra. Ja, cool. Det var ju faktiskt enklare än jag trodde.